Burström med sig Hagos. Han får kassen. Stöttar pucken så småningom till Lindgren som lyfter en lös puck. Styrning och möjligheter här för... Ja, det är Söderberg som har öppet mål. Han har ju öppet mål, Söderberg. Ja, det är en plock i vägen och den plocken tillhör Viktor Fast som följer med på ett ypperligt sätt i första läget. Sen hamnar han lite på rygg men har ändå kontroll nog att ta den där pucken. Det är en lämplig match för Viktor Fast att briljera när förbundskapten och Pelle Mård sitter i studion. Ja, det kan man ju lugnt säga. Ja, det här är, titta hur bra han följer med här i det här läget när pucken kommer ut. Han är djupt nere på knä men ändå orkar han trycka där med vänsterbenet och liksom tvinga Söderberg ut till en lite sämre vinkel.